Okej, okay, är ni neutral? Ja, det är neutral. Du går även kicka med kopplingen in också. Ja. Det är som att hela vägen ner. Ända ner till fotpinnen. Tryck in en gång och sen får du ta en kompet. Längst fram. Låt den vara kvar där uppe så att du inte går ner på kompet. Höll upp. Och så tar du en sats där. På en gång. Kan man sitta ner och köra? Ja, sitta ner. Ja. Bara... Kan man sitta nu och köra? Prova bara liksom, köra på kopplingen. Känner du fingret? Ja, fy fan. Ja, den drar redan nu.